Jaha, jag ska köra en låt innan då. Nej. Är det dags för den hemliga gästen? Får man gissa? Jaha, vad har vi där? En brödrost. Jaha, vad heter han som är chef för Electrolux nu då? Nej, men det... kommer ni på? Robert och... Nej, jag trodde det var Dr. Alman ett tag, men det tror jag inte längre. Nej. Är det sångkarriär här? Är det mig du pratar med? Ja, det är det jag pratar med. Jo, det är det. Du pratar göteborgska? Ja. Din rackare? Ja. Är det han? Nu vet jag vem det är. Han som rappar sådär. Ja, visst. Det är... Han som har sådana här väldiga... Det är Papa Dee! Ja, just det! Ja, men det var, nu fick jag lite lapp med, står det om det, just det, du är toaster, ja. Brödrost där. Men nu är vi rätt, vet du. Ja, just det. Vadå? Nu är vi lite omskolade och sjunger. Du sjunger rätt mycket nu? Ja. Ja, varför har du ändrat inriktning? Ja, jag vet inte, jag toastar ju fortfarande, men jag försöker att blanda och sång är ett nytt sätt att uttrycka mig, tycker jag. Mm. Jag tycker det är kul och jag har försökt jobba med det rätt mycket. Mm. Så att det känns som något nytt och bra. Mm. Det här toast, om man inte nu vet vad toast är. Hur låter det? Det är liksom jamaikansk reggae rap, eller det är svårt att prata teoretiskt om. Kan man få igång dig? Så här bara på. Ja. Some of them black, some of them white, some of them yellow, some of them brown, and some of them I said I'm not all fit yet microphone. You know. Ja. Alltså, om det skulle vara så att du någon gång tröttnar på musiken och så kan du kan sportradio. Kan det vara någonting? Ja, jag har hört sådana grejer tidigare. Både Lena och Robert har ju varit i New York. Där, du har ett band i New York. Ja, eller jag är med i ett band i New York. Ja. Och det var, Robban och jag verkar ha lite samma, att vi flydde till New York. Och vi har så mycket gemensamt. Ja, jag tror också det. Ja. Brödet, jag tycker om också prata snabbt. Rostat bröd, ja. Prata snabbt, ja. Nej, just det, jag är med ett band där. Vad är det för band? När var det? Det är ett stort 12-13 band som heter Brooklyn Funk Essentials. Som är ett slags hiphop-jazz-aktigt band, typ. Väldigt bra. Om jag får säga själv. Ja, det är de. Mm. Finns att få tag på här också? Ja. Jag har sett platta. Ja, vi har varit och spelat någon gång, men det finns. Men platta finns? Ja, det finns. Ja. Om man letar. Brooklyn, kan du lyssna på dig då? Jag ska dit och spela i juni, början på juni. På BAM i Brooklyn. Jag har inte lagt min turné i USA ännu, men du kan ju... men du kan få följa med! Men du var förband för dig, eller? Ja, just det! Just det kanske var så det var. Du har väl sjungit? Var inte du någon binat rockband eller spelade du där? Någon gång i din ungdom? Det har jag läst någonstans. Hallå där? Ja. Ja, du glömt det? Vi hade ett rockband, vi skulle göra en långsam striptease, Gunilla Rör och jag och Peter Nordahl och några. Så började vi armépälsar och slutade i tesatejp, men vi hade aldrig en enda spelning. Det återstår alltså. Det kan vi nog ordna då. Det här kan bli en liten spelning i New York. Hur var det att vara hemlig gäst? Var du rädd att han skulle komma på dig? Stolen där är inte så bekväm som man sitter där. Men det var... Det är för att du ska bli snyggare. Ja, tack. Nej, det kändes. Det kändes? Ja. Ja. Vet du vad de har skrivit här? Nej. Det här är ju först ett oförberedd intervju, så jag får luta mig över pappret idag. Du har en stor samling av klassiska böcker och hattar och japanska kläder. Jaha. Jo. Stämmer det? Jo, det stämmer nog. Jag samlade på böcker när jag var liten. Ja. På allt i Göteborg. Jag var nog lite konstigt barn. Jag satt mest från när jag var 6 till 10-12 år. Gick på antikvariat, samlade böcker och var allmänt konstig. Ja. Och på den vägen har det varit. Japanska kläder vet jag inte så mycket, men var det mer? Hattar har jag jättemånga. Aha. Inte idag, just därför har jag inte idag. Nej. Ja, just det. Ja, det förstår jag. Apropå bok, jag har en stor bok här. Här va? Detta är en mycket grann bibel faktiskt. Och där har vi... Det är så här va, att i USA har man gjort en ny bibel.
en politiskt korrekt version av Bibeln om man publicerat. Och där har man då tagit bort alla uttryck som nämner Guds högra hand. För att detta är säkert alltså, det är sant. Man har tagit alla uttryck som nämner Guds högra hand för att inte diskriminera de som är vänsterhänta. Som Robert till exempel. Och Fader vår som är i himmelen. Det har blivit Fader moder vår som är i himmelen. Är du säker? Det har jag visst. Mm. Fast jag tycker att det borde varit Fader moder vår som är i himmelen och i vattnet eller någonting. Så att det är man tänker. Ja, det finns hur många exempel som helst, men det är alltså sant. Och jag tycker att det är lite mycket alltså. Men det var, USA, uppen aldrig förvånas. Du, jag vet att du har haft ett roligt jobb. Som du höll på med. Du har säkert ett roligt jobb nu också. Ja, det är nog roligt. Men du jobbade, sålde beslag. Jag pryade på något ställe. Så under hela gymnasiet jobbade jag i någon slags järnaffär och sålde beslag. Och jag är expert på knoppar och handtag. Knobs and knuckles. Det värsta är att jag kan fortfarande alla nummer på allting, så här, på handtag och sånt. Så jag tyckte, där är gången 306. Förmässigat. Onödig kunskap. Men det är rätt underbart. Jag gillar det. När man går in, i en järnhandel, då var det en specialjärnhandel med bara sådana grejer. Ja. Men man går in där så kommer, alltså, jag tror 80% av alla som kommer in säger, jag ska ha en liten grej som ska, den ska sitta, om den ska vara liksom bakom där och den inte för lång, men så där ungefär. Ja visst, säger de, så går de och hämtar den. Och jag var alltid så här, ja visst, du ska det. Sen har jag tummen här. Jag, teoretiskt, jag sa massa grejer. Men sen kunde jag inte ens slå in spik. Men det, jag gav råd. Något får de göra själva, ja. Tycker jag. Ja. Imorgon kan man se dig sjunga i söndagsöppet. Sjunga? Ja. Sjunga. Sjunga och framträda i söndagsöppet. Ja. Missa inte det. Jag hoppas att det går bra med... Alltså, dubbla karriärer måste ju vara svårt att hålla koll på. Ja, det är dubbelgångare hela tiden. Det är så hela här, tror jag, att livet är så kort, va? Så att om man ska hinna med någonting av det man har planerat, så måste man ha minst två liv. Alltså. Ja. Helst ännu fler. Helst ännu fler, ja. Ja. Mm. Jag tycker det kan vara jobbigt med ett ibland. Alltså. Ja, men då kan det vara bra att ha ett annat som man kan liksom reserv, så här, som man går över i. Kan inte du gå fram där så du förbereder orkestern på att du ska sjunga? Ska vi sjunga? Men, ja, du ska sjunga det, eller vad du nu ska göra. Ja, ska ni bara hänga på? Får jag tacka för i afton. Och apropå dubbelliv så har även jag det, så att ni kan höra mig måndag, tisdag, onsdag i P3 i Prat 13-14. Bara en timmes intervju med folk på måndag är det Robin. I det här programmet i TV nästa lördag så är det Carola. Ja. Och Carola och Pernilla Wiberg. Och den hemliga gästen och Stefan Sauk på Kongas. Tack Lena, tack Papa Dee. Tack Robert. Jag ska bara döpa om min orkester. De envisas med Cotton Club, men det kan vi inte ha. Utan vi gör så här. Det här står för Linneorkestern. Det är lite vårlikt. Varsågoda.